Hej och välkommen till kvällens konsert i Hagfors kyrka. Roligt att just du tittade in hos oss. Jag hoppas att ni får en trevlig stund tillsammans med oss. I mörka natten
Thank you.
kommit till kvällens sista sång, en kör God Jul. Och med den vi vill önska er just God Jul och Gott Nytt År och hoppas vi ses nästa år igen.